hoppas jag att... Kom! Hej! Får jag den? Nej, inte bit. Au, au, au. Jo, kom! Ja, hämta bollen. Oj. Bastiat. Hej. Uff. Ja, ta bollen då. Okej, jag hjälper dig. Så. Bastiat, säg hej då. Säg hej då till alla i Sverige. Vänta, Bastiat. Säg hej då. Hej då. Hej då. Ja. Hej då. Oj, ja. Ta om biten istället. Hej då allihopa. Hej då allihopa. Och så var Bastiat i alla fall. Hoppas ni har det bra. Hej.